Gott folk, det är ni som önskat detta. Och det tyckte vi var skitroligt. Ja. Så nu gör vi det. Ja. Kom med fler bra idéer. Kommentarsfältet där nere. Ja, skriv tror, där. Sen är det ju så här också att ni får skriva vem ni tror som vanligt då. Vem vinner den här matchen? Skriv i kommentarerna. Ja. My god. Är det bara att köra då eller? Ja. Du sandalade. Alltså det, jag kan inte, men man får inte har göra gjort det här innan? En gång. Ja, på jag, skoj. Jag också. Det var inte ens så på riktigt. Nej. Okej, okay, är du redo? Jag är redo. Det var lite rek. Eller var den det? Ett poäng. Whippet drar hem en poängare. Nu är det du. Ett poäng. Jajamän. Alltså ett poäng är ju lätt att få, för det är ju liksom mellan den här, ja, stora här. Ja. Jag fick alltså ett poäng där, det var nice. Det var lite vek också, va? Fast du får en etta på den. Får det? Ja. Nej, det får den. Jajamän, det fick du inte. Väldigt bra, då är det jag igen. Ja. Nej! Jag trodde jag skulle snika runt in där. Du goofade över, du goofade min och din. Ja, men jag trodde jag skulle snika runt, det var inte bra. Manne, vad gör du? Nej! Nu fick du en etta där istället. Ja, det var bra. Ja, du är ett sån här spel som jag har tur att göra. Slut. Oj, där är på hård, bro. Hej då! Fyra. Frågan om det ger dig en etta. Det borde det, va? Ja! Men vad betyder de här då? Vad betyder de här? 1, 2, 3. I våran värld? Mm. Ingenting. Nej. Det är bara det här som är etta. Yeah. Jag tror att det här är alternativa regler. Ja. Snyggt där. Det där är min, gott folk. En stark fyra. Förstör inte för mig nu. Nej! Han gör det! Du är så... Det är inte roligt. Fem alls. Poäng för polsk. Nej. Nej, sluta nu. Du har alltså 8 poäng här. Du vet, den här matchen är över innan den ska börja. Ja. Oj, du tog i. Ja, men jag skulle... Du vet, mannen. Jag skulle försöka att komma förbi och ta din 4 där. 7 poäng då. Jag fick 0 där då. Ja. Vilken jävla tur du har. Du vet, knocka bort mina 2 gånger braken. Ja, så är det va? Det var tur. Det bästa erkänna att det är tur. Det bästa 3. Det bästa av 3. Det är först till 3. Mm. Först till 3 vinster. Okay, då. För det här går ju alldeles så... Fast det... Nej. Du har bara 7 poäng, man ska ha 15 för att vinna runda. Mm. Det är bäst av 3, gott folk. Bäst av 3. Mm. Mm. Så om du vinner på 2 på raken, ja, så vinner du. Ja. Hur känns det? Ja, jag vet inte. Gott folk, tror ni fortfarande att jag kommer vinna nu, ni som har skrivit Joakim? Eller Whippy? Det är, tror du det? Men det är det som är så roligt med de här. Man vet aldrig. Ja, är du redo? Jag är redo. Oj, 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 du skojar. Är det en 3? En stark 3. Ja. Grattis. Grattis, Whippet. Hej då. Nu är Whippet arg här. Åh, herregud. Det var inte ens en tanke. Du, dina jävla danser. Säg inte så. En stark etta. Stark etta. Du safear här. Jag safear här för jag tänkte att jag skulle lägga den så att ifall du krockar med någon så krockar du med min. Ja. Typ en sån liksom. Ja, nu fick ju du en poäng där i alla fall då, men... Ja. Ja. Nej! Ja! Oj, det var bra. Det gjorde du bra, Wiki. Den här har du. Nej, jag snubb... Och den skruvar sig. Ja, det är kampen om 1 poängen här. Men du, ska vi ändra scoring här? Nej, vi tar sen. Nej, men det är klart man kan trycka här. Är det 7? Då är det ingenting än. Jag har ingenting än, du har 7. Okej, okay, GG. Oj! Nej! Väldigt aggressiv är du. Är extremt aggressiv. Men vet du vad? Det spelar ingen roll om jag kastar på högersidan eller vänstersidan. Lik förbannat så hamnar de i mitten ändå. Nu har jag 1 kast på mig här. Vet du vad vi inte testat den? Vadå? Skruva dem! Det måste vi testa.
kan du låta min vara nu så jag får lite pengar? Mm. Nej! Du fick 3 pengar var. 3 pengar var. Du är äcklig. 10. Nej, det är du inte, bro. 10, 3. Du är bra. Tack. High five. Du och din, jag gillar inte dina high five. Jo, det gör du. 10, 3 står det nu. Ja, grattis. 10, 3. Det är det som bowlingen igår. Men hallå, hallå? Vad gör du? Goofare. Du har gjort fel, bror. Det är inte rätt. Du får resetta. Det finns en reset-knapp där. Var? Håll inne. Båda två samtidigt. Ja, jag gör det. Det händer ingenting. Okej, vi har gjort bort oss här. Men vad fan? Ja. Vi löste det. Ja, då är det du som börjar, du leder. Ja, jag börjar. Ja. Fan, du leder med stora poäng här. Mm-hmm. Det här är inte bra. Det är jag kommer förlora den här. Är det en etta eller? Jag sitter på en etta. Det är en etta. Safe alltså. Ja. Whippy goes attack som vanligt, vet du. Nej! Du puttade in oss. Jag har guffat. Hur tänkte du där? Quick maths. Hur man, du tänkte för mycket på skruven, tror jag. Du tänkte för mycket på skruven. Men, det var en snygg skruv. Den skruvar sig runt. Du skruvar ingenting, du. Den var blyg, den. Ja, fast du går in på en ledning här med 2 poäng. Ja. My god, mannen, mannen! Åh, så la den sig tillbaka på 2:an, vet du. Nej! Den går tillbaka till 1:an. Oj, den stannar. Det är mer 1:a än 2:a där, tyvärr. Eller? Domman! Vad är det där? Var den ens på 3:an? Den var här nere, ja. Och åkte upp. Det är dina skruvar, säger jag. Ja, men gör skruvar, det är ju skitballt! Kolla nu. Då är det 2 poäng alltså, om det är 3. Så det där är en 1:a alltså. Mm. Ja, en 1:a då, okej. Då är det du nu. 2-2 på den här banan då! Gjorde du en skruv nu? Lite. Nej. Det gjorde du inte. Du gjorde en liten fegispuck igen. Det här är starka scener. My god. Kolla på min skruv nu när jag skruvar ut alla dina bollar. Ja, gör det en gång. Oj. Du vet, jag ska få 10 poäng för att vinna den här. Mm, du kan gå. Nej. Kolla, är du med på 4? Jag är alltid med. Jag gjorde alldeles för hårda skruvar förut. Det här blir bra. En stark 2. Mannen. 2 poäng. Ligger en kvar nu så vinner jag den här. Ja. Yeah. Oj, vad händer? Ja, men seriöst! Du vet, den vickar på kanten. Vad är det här? Du gick upp ett poäng. Ja. Oj. Åh, så åker den tillbaka, mannen! Ja, men bror! Vad gör du för något? Vad gör du? Den åker tillbaka till 1:a nästan. Nej, lägg den nu. Vad är det här för skitspel? För att du skruvar den. Det är fel på banan. Skruvar du? Ja. Ja, idiot. Jag skruvar för att det är lite roligt och det är lite match. Du, dina p***. Kolla den. Icke-skruven där som man gör. Mm. Du fick du en pinne där. En pinne. Jag nudde inte ens. Jo, men det blir en 1:a. Ja. Jag har 2 poäng där framme. Du måste köra all in nästa. Jag måste all in på din där. Ja. Damn. Jäklar. Ja. Yeah.
Om får ut någon av min så leder du, så har du fortfarande chansen. Nej, om jag bara får ut din första så har ju du vunnit, då har ju du fått 15 poäng. Ja just det. Aj, jag måste få ut den som är längst bort där. Ja. Nu. Åh jäklar vad han tar i. Vi vet vad vi gjorde där? Vi fördröjde det som ändå kommer hända. Du kommer men, vinna. Du har 7 poäng. Åh jäklar vad jag tog i för lite där. Ja. Och han tar i så det skriker om nu. Fast du behöver bara ett poäng, så den poängen som du har där är ju fin då. Oh my god. Men erkänn, visst var det lite fin? Ja, det var ju fin. Hej då! Det jag måste göra nu är att knocka bort din. Ja. Och förhoppningsvis få någon av mina kvar. Ja, det blir spännande här. Om min är borta. Du vill ju inte, du vägrar förlora. Jag hatar att förlora. Ja, du vägrar förlora. 35 poäng eller vad? 1 poäng. Mannen. Så kan det gå. Starka scenen. Jag har ett, du har, det är ett poäng som krävs för det här. Där går du ut. Nej, han slår ut sin egen puck helt i onödan. Hej då! Han tänker så här, jag lägger upp den safe så att han inte kan ta ut båda två samtidigt. Så, du vann den här rundan. Grattis, hur känns det? Bra. Känns det bra? Ja. High five. Okej, då står det alltså 1-0 till Polska. Mm-hmm. Den kommer bli perfekt för att fira här. Det blir en etta bara, men det är bra det med. Stanna. Tack. Tack för fyran. Bror, om du skulle kunna vara snäll och ge mig några poäng någon gång. Okej, så den här banan är också så inåtlutande. Så konklusionen här då blir att det är så det är. Det ska lutas in mot mitten för att man ska tydligen vara bra på det här spelet också. Oj. Oh my god. Det är mycket poäng på banan nu. Jag vill ju få bort din fyra där nu, som jag råkar lägga fram där. Ja. Åh, oh, jäklar. Jag fick bort en etta. Åh, oh, att den inte ramlade ut innan. Att den inte ramlade ut innan, mannen. Nej, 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 men bror! Det är orimligt. Det var inte mitt typ av spel. Det var roligt, men det var inte mitt typ av visst spel. Visst är det kul? Men... det är jätteskoj, men jag är så förbannad dålig på det. Du vet, det är sjukt ändå att det här är typ... den första gången jag körde på riktigt, liksom. Snygg etta! Han tar i för kung och fossar här. Han var starkt bestämd på att få ut mig också. Jag ville bara få ut dig faktiskt. Och det blir en bra trea. Fyra.
är den ut. Goddammit. Vi ses i underjorden. Vad var det för slag? Herregud. Stark etta. Ja, jag vet inte vad du kommer göra nu. Vadå? Försök köra ut mig. Eller putta till den så får du... Ja, men vad fan är det här för spel? Alltså jag menar allvar, jag förstår inte, för att oavsett om jag trycker på höger sida eller vänster sida för att köra om din så slutar det med att jag kommer in i mitten och puttar på dina små fispuckar där borta ändå. Det är kanske därför man måste typ ligga långt på sidan i början. Det är därför man måste snurra dem. Vet du vad problemet är när jag vrider dem? Då åker de tillbaks 2 meter så att det blir inga poäng alls. Skit ner dig. Jag kommer försöka slå ut mina gott folk. Du kommer lyckas med också. Kolla nu. 2 poäng, det var ypigt. Nu ligger vi på en total summa av 4. Okej, får jag se något riktigt snyggt här nu då? Riktigt snyggt här nu då. Är du med då? Ja, jag är med. Den kommer komma till 4:an. Ja. Och så kommer vi åka tillbaka till 3:an. Ja. Ja. Kom tillbaka lilla puck. Det är problemet med skruvarna, de åker tillbaks. Ja, gör det en whippet. Hur ska jag åka runt i... Det var blygt. Det blev en stark nolla där. Ja. Hur känner du det? Det känns bra. Hej. Du den guft. Du skjuter ut dig själv igen, man. Jag har väl ögon så jag ser. Kunde du inte försökt ge mig lite mer pengar då? Jag gav dig 4 förut. Kan inte du ge mig någonting? Man hinner inte ens fucking rigga upp kameran nu. Oh. Måste jag komma runt in på något? Ja. Yeah. Det är helt sjukt. Vi lägger ner det här spelet nu. My god. Vi har 5. Och då 2. 2. 9, 10. Sicken match det blev precis. Det är nu det gäller. Nej. Gud vad snabb den var, hej då! Den är bra du. 2. Oj, den var blyg. Det blir en 1. Eller så puttar du till min lite där. Ja, det blir en 1. Ja! 3, du ökar med en. Vet du vad som hade kunnat hända? Ja. Den lilla fisen inte hade ramlat ner från 4. Hade den stannat på 4 så hade du vunnit den här. Det var misstag. Det var ett jättestort misstag. Fem poäng för uppe just nu. 4 till och med. Din sista puck nu då? Ja. Jag har fortfarande 3 poäng då. Skulle du nu få en 4 på den här? Då vinner jag. Ja. Nu. Man skruvar den också. Ah! Oh! Det var nära. Nu. Damer och herrar. Whippet måste vinna här för att få annars vara med i gamet. Du. Annars vinner jag. En stark 1 kanske. 2. En 2. 1. Tack! Nej!
Du skojar. Nej, men då är jag. Kunde jag inte fått den till dig? Jag skojar med det. Ha? Nu börjar han lägga upp dem. Nu börjar han safea för att jag inte ska komma fram här. Den lilla rackaren. Ett punkt till mig. Jag vill ju fram för din. Ja. Jag fattar inte att du träffar dina buckar. Jag vet inte. Det räcker med 4 för dig också, vet du va? Det räcker med en 3 för dig nu. Ja. Nu. Nu är det dags. Varför? Det är upp till dig nu. Får du en 3 vinner du detta. Det är klussigt. Då vinner du hela skiten. Det är klussigt av honom nu. Allt vinner du. Det blir bara netta. Mannen. Det är lika. Du fick 2, jag fick 1. Ja, det är lika nu. Åh herregud. Vem ska börja då? 13, 13! Vem ska börja? Ja, vem vill börja? Du börjar. Jag börjar, okej. Ja. En etta. Ska jag få en poäng, Rapolski? Nej. Faktiskt. Det blir en etta där. Det blir en etta bara. Kolla polska nu. Nu kommer han köra all in här på mig. Garanti. Och han träffar den lilla rackaren. Oh. Två etta. Mannen, du har ju vunnit. Vad? Jag ska kasta den till. Du har ju 2 poäng. Ja, men det kan ju vara hända du, kommer du kasta din puck när du har vunnit där borta? Ja, okej okay, då så. Kommer du verkligen kasta din puck när du har vunnit? Jag måste väl. Du kan göra så här. Shit, man. Det var inte så bra. Åh, oh, jag vann. Bror, du vann. Vad ska jag säga? Shuffleboard var inte min grej åt folk. Men jag var ganska bra på att få ut hans puckar i slutet där. Problemet blev när jag skulle börja. För då hade jag ingenting att få ut hans sista puckar med. Sen gav jag dig några pengar också. Du får dem idag. Jag känner att du behöver dem idag. Ja. Så grattis för vinsten. Tack. Ja. Det var roligt. Gott folk, glöm inte att lämna en fet tumme upp. Kommentera nu vad ni vill se mer. Men inga mer shuffleboards. För det här har inte min... inte min sport. Glöm inte att prenumerera nu. Så ni inte missar nästa avsnitt. Ses vi imorgon. Nej, vi ses i en annan dag. I en annan vlogg. Nej. Ha det bra. Hej då!